Jaha, här ska du flytta. Ja? Finns mycket flyttar här. Ja. Fritiden, det är det som gäller nu. Så. Egentligen så är det doktorn som har sagt att jag skulle börja motionera. Du är klokt, förståndigt. Är det något särskilt du har tänkt dig? Nej, jag vet inte riktigt. Jogging. Det är grejen, nej, förstår du? Det. Jogging, det är så jävla inne, förstår du? Och enkelt, här, käft! Enkelt, ja. Rakt fram, man bara kutar lite, rakt fram bara. Det här är världens doje för dig, förstår du? De här käkar av ett stärbhus i Strängnäs. Ja. Snubben han var la av i mitt i motionsspåret. Nej, det verkar farligt. Ja, visst gör det. Här ser du, här har vi kulan för dagens lejon. Ett badmintonset kom in igår, va? Med i plast, med puck och nät och hela pinnvidvitten, förstår du? Mm. Det är grejen, va? Ha? Du vet, jävligt lite spelat. Du vet vilken sommar vi har haft. 35 spänn. Och då ska man vara två och jag är ensam. Är det så illa, ja? Du, skuggboxning, va? Här, kolla. Kolla vilka vantar, va? Ha? En ägare, en präst i Örkeljunga. Du får bägge för 80 spänn. Så kastar jag in en handduk på köpet, va? Ja. Känn på kvalitet! Nej, blir inte chockad över priset. Vi kan dela upp på 36 månader. Ska vi skriva?